Så välkomna till den här presentationen av Hexatronics resultat och verksamhet 2019. Vi gör det ju lite annorlunda med tanke på att bolagsstämman i coronatider är väldigt begränsad. Och jag tänkte just börja med att kommentera coronas effekt på Hexatronic-gruppen. Och man kan säga så här först att vi följer alla riktlinjer som finns och även egna riktlinjer i alla våra verksamheter. Det här med social distansering och tvätta sig ofta och sådär och resor väldigt begränsat. Men vi har sett då under första kvartalet framförallt att vi påverkades negativt och då var det framförallt våra underleverantörer i Kina som hade problem. Så vi bedömer att vi tappar ungefär 5% i försäljning för gruppen under första kvartalet. Tittar vi framåt på andra kvartalet så är det väldigt svårbedömt. Vi ser ju mer effekterna av nedstängningarna i våra marknader då, men vi är i de flesta marknader klassade som en kritisk verksamhet och därför fortsätter verksamheten ganska mycket som förut. Vi har vissa kunder som pausar sina projekt och vissa bygger med lite mindre i lägre omfattning. Så en viss påverkan kommer vi ha i Q2, men i dagsläget med det vi ser det är att den inte är så dramatisk. Jag kan också konstatera att under första kvartalet i dessa coronatider så hade vi en väldigt stark orderingång. Vi växte vår orderstock så sista mars i år var den 35% högre än sista mars föregående år och det är ett styrketecken och bra att ha med sig in då i andra kvartalet. Om jag lämnar corona och sammanfattar 2019 så var det ett år med fortsatt stark tillväxt, 15%. Det var framförallt i Nordamerika där vi växte 17% organiskt och i Europa exklusive Sverige och det framförallt drivet av England och Tyskland där vi växte 104%. Den svenska marknaden som är också fortsatt är viktig för oss, där minskar vi försäljningen 10% och vi bedömer det någonstans där marknaden totalt gick ner i Sverige förra året. Men sammantaget alltså 15% tillväxt, 10% av dem förvärvsdrivet och 5% organiskt. Lönsamhetsmässigt så landar vi på 7,4% ebita. Om vi rensar för de stora patentvistkostnader vi hade förra året så landar resultatet på 8,5% ebita. Både försäljningstillväxten och ebita når vi inte riktigt våra mål. Det är ju 20% försäljningstillväxt och 9% ebita. Men vi tycker ändå under rådande omständigheter att det var ett okej år. Andra viktiga saker 2019. Vi beslutade om en ny fabrik i USA och den kommer ligga norr om Dallas i Texas. Den är lite försenad på grund av corona men startar leverans till kund här nu i början av maj. Jättepositivt. Vi ser att det är fortsatt stark tillväxt i den marknaden och då pratar jag om rör både för telekom och kraftsidan. Och vi bedömer att det kommer vara god tillväxt i ett antal år framöver där. Vi hade ett par viktiga avtal förra året också. Det viktigaste och största vi har gjort det var med City Fiber i England som vi slöt i början av 2019 på ungefär 500 miljoner kronor. Det här avtalet avser deras första miljon där vi fick ungefär 50% av deras behov. Och för oss är det värt ungefär 0,5 miljard. Så det är det största avtalet vi har slutit och jättekul och vi levererar i ökande omfattning till City Fiber. Andra viktiga avtalet förra året det var att vi skrev ett nytt avtal med Chorus i Nya Zeeland där vi förlängde det ytterligare 5 år och de är ju den största investeraren i fiber till hemmet i Nya Zeeland så det känns jättebra att ha gjort det. Vi slöt också ett antal avtal när det gäller fiber till hemmet i den tyska marknaden som börjar så sakta dra igång. Så att vi har gjort ett antal pilotavtal där vi börjar leverera redan i höstas men framförallt under 2020. Så jättespännande och Tyskland ser vi som en väldigt viktig marknad framöver för oss. Så det var lite om den verksamheten. Tittar vi på en annan viktig del som är hållbarhetsarbetet så har vi fortsatt utveckla vårt hållbarhetsarbete. Vi fokuserar på 9 delområden i Agenda 2030 av deras 17 områden.
Och vi genomförde under året 2 temaveckor för hela koncernen. Där vi tittar både på klimat och den andra veckan var jämställdhet och mångfald. Och det kommer vi fortsätta med framöver. Vi ser att det blir viktigare frågor både för våra medarbetare, för våra kunder och även investerare. Så att det är fortsatt fokus på att utveckla vårt hållbarhetsarbete framöver. Och ni får gärna läsa mer i vår hållbarhetsrapport som är en del av årsredovisningen. Om jag då ska sammanfatta avslutningsvis så det är fortsatt fokus på att sälja hela system för fiber till hemmet-lösningar, hela passiva system. Och det gör vi för att vi är unika i att ha hela systemet. Och tittar man på ett fiber till hemmet-projekt så är ungefär 80% av kostnaden det rör installationsarbetet och 20% är materialet. Och vi är ju inom materialdelen. Så allt vi kan göra för att snabba upp och göra en mer kostnadseffektiv installation, det minskar installationskostnaden och så får kunden mer värde för sina pengar. Det är också fortsatt fokus på tillväxt, lönsam tillväxt. Så att vi har fortsatt våra mål, 20% tillväxt och minst 9% ebita. Och vi bedömer att vi har goda förutsättningar att göra det. En del av det kommer vara förvärv och det är fortsatt också fokus på att göra fler förvärv. Vi gjorde inga under 2019 tyvärr, ibland får man inte ihop det. Men det är fortsatt fokus på att förvärva och då framförallt i våra strategiska tillväxtmarknader Tyskland, England och Nordamerika. Så att vi bedömer att det är en stark marknad. Det är många länder som ligger långt efter Sverige när det gäller fiberutbyggnaden och inte minst England och Tyskland och USA och det är därför vi satsar där. Så följ gärna med på vår fortsatta tillväxtresa. Tackar!